Men jag kom in i det här för att jag jobbade som sportjournalist mm. på TV4. Mm. Och Patrick Ekwall i hans fina läderskor vill mm. kanske inte ut och härja. På motorbanorna runt om, så att jag började jobba med motorsport mm. och sen skaffade jag en amerikansk bil. själv. Mm. De en chefredaktör jag sökte jobbet och fick det.